Vi kallar in den tävlande till tävling här. Varsågod och ställ upp punkten där. Vi börjar med flippen till föraren klar. Framåt marsch. Höger om marsch. Helt om marsch. Vänster om marsch. Gör halv. Framåt marsch. Helt om och halv. Framåt marsch. Med strång marsch. Vanlig marsch. Helt om och halv. Framåt marsch. Gör halv. Framåt marsch. Helt om och halv. Momentet slut. Bedömning. Nästa moment är läggande under gång. På mitt kommando lägger du hunden och fortsätter sedan matchen. Framåt marsch. Sändande till visan. Kommendera. Hopp. Sitt. Kommendera. Hopp. Momentet slut. Bedömning. Åh, vad duktig. Nästa moment är fjärrdirigering. Lägg ner hunden. Utgå till markerad punkt. Stanna.
Återgå till hunden. Sätt upp hunden. Momentet slut, bedömning. Lägg ner hunden. Väck. Utgå bakom planket där, eller framför där 25 meter. Två minuter har gått, sen återgår till hunden. Sätt upp hunden. Doris! Momentet slut, bedömning.